De viktigaste slutsatserna från projektet är väl i stort att det krävs mycket mer utredning. Vi har landat i många frågor som behöver utredas ytterligare och det har redan påbörjats också i nya projekt för att komma vidare. Viktigaste effekten av fastighetsbildningsdelen tror jag dels kommer att handla om en enklare förrättningshandläggning för lantmätarna. Men det ger ju i sin tur då nytta för även fastighetsägarna och byggare. Och där man i tidigare skede kanske kan se tydligare hur de fastighetsrättsliga förhållandena ser ut och även då få ett enklare beslut. Det som krävs för att förslagen ska kunna genomföras är till stor del att fortsätta med nya projekt och gå igenom de frågor som kvarstår för att lösa det, bland annat juridiska frågor och tekniska frågor som man behöver titta närmare på.